gick och tyckte det var så vackert landskapet här. Och så gick jag bakom hästarna och plöjde. Nej, det här är inte mitt liv. Fortsätt, jag ska göra allt vad jag kan för att slippa. Vad har du lyckats med? Ja, delvis kan man väl säga. Ja, du har ju levt på, som konstnär hela ditt... Nej, inte hela mitt liv. Jag har ju jobbat i Stockholm som tryckare. Jag har ju tryckt grafik till mina kollegor också. Mm. Jag har tryckt många av Philips blad. Evert Lundqvist och... Jag har tryckt upplagor till Bengt Landin och... Då fick man ju en summa. Och sen har jag skottat snö också på taken. Stora intresset som finns för den tidiga epoken av ditt konstnärskap, linoleumsnitten, som för mig och för många som jag förstår av mina kunder, inte sällan väldigt unga kunder, 20, 25, 30 år, studenter, doktorander, har redan för 3 år sedan visat stort intresse för linoleumsnitten, som också bär en politisk ådra. Jag tycker inte alls att det är någon slags så här, ålder på vad man ska kunna tycka om på tavlorna. Jag tycker de är ganska neutrala i sig så med tidsepoken. Jag tycker jättemånga tavlor är fina här. Även om jag bara är 25 och inte 90. Vi har redan dragit upp riktlinjerna, Åse och jag och Ola här, för en utställning 2018. Så vi kan väl ta hand på att vi ses här igen. Ja. Aldrig blommar jag inga med glada barn. Jag väljer ju bort den här folkliga biten. Och det är därför vi ställer ut Alf idag. Jag kan ana mörkret bakom portarna i den vita skånska ladan med, som i övrigt kan se inbjudande ut. Det mörka moln på himlen i många av Alfs bilder. Det var nog inte så kul alltid på slätten. Det vi upplevde här under vernissagen i Lund är ju den känslan som jag... Det är den kicken som gör livet värt att leva. Liksom. Att få möta kunder, möta konstnären och många vill se Alfs konst. Och då möts vi här och kan ha samtalet igång. Det är en fest. Alf har ju nu blivit 90 år och har många år på jorden, och Alf kommer från enkla förhållanden. Och det är rätt tunga dagar på slätten. Även om det här majsfältet ser fantastiskt charmerande ut, så ser jag inget leende på den där kvinnan. Och det är rätt många av Alfs lantarbetare som ser rätt tärda och härjade ut av långa dagar på slätten. Så det är också en sorts realism
arbetets ära närmast som Alf gestaltar. Men det är sällan leende på läpparna. Jag gick bland hönsen och på gårdsplanen. Min minnesbild av det är så stark så jag kan inte låta bli dem. Helt enkelt. Det måste bli. Tills jag får kanske någon ny idé. Svarta kärnorna i Bergslagen, vi är inte där nu. De är något helt annat. Det ligger ett djup och en hemlighet i detta. Här är det bara idyll egentligen för mig. Men när jag arbetar, när jag tecknar, då måste jag hela tiden koncentrera mig på hur jag ska skildra det, hur jag ska se. Det finns inte såna här lummiga områden där som det är här, utan det ser annorlunda ut. Då tänker jag på folk som har bott där, folk som har levt där. Du kan läsa vad Teddy Gumero skriver i boken vi gjorde tillsammans. Att människorna finns inte där. De har redan lämnat platsen. Och sen så sitter jag där ensam och jobbar. Det är det han upplever också. Det är det jag kommer att skildra. Det har lite att göra med just det jag sa, att det konstruktiva elementet som alltid finns med i form av en färg som ligger väldigt isolerat, den behöver brytas av någonting och då blir människan finns med här. Men det här är liksom en parafras av en Debuffé-målning egentligen som jag använt lite vagt. Men då vill jag också sätta till den här organiska grodan. Så det har väl det är en naturkänsla. Men det är en väldigt stark kontrast här mellan den blå kuben och den lite olyckliga grodan där. Så det har att göra med mjukhet och hårdhet och olika kontraster. Så att, jag kan inte riktigt förklara, men sen har det blivit mycket djur för att jag sprang mycket på Naturhistoriska museet då som liten och tyckte att det var en fantastisk miljö. Uppstoppade djur och så vidare. Och nyfikenhet när det gäller grafik och se resultatet av någonting man har jobbat i blindo mer eller mindre. Så att, visst, då, vilka färger det blir man för från idé till själva färgpigmentet som ska blandas. Och, ja, det är mycket, mycket med grafiken. Här pågår en jakt, eller? Ja, det är två katter. Eller en hund och en katt. Ja, det är det, ser du. Det är nästan som man har glömt bort vad man... Men vad det här är, jag kan inte bli klara med riktigt. Om det är en citrusfrukt som har mist färgen. Det är så i huvudet skissar jag sådär. Och det är klart att jag prövar på block och alla möjliga sätt. Och sedan så föds det liksom på... bildarket. Undan för undan. Ibland har jag en helt klar bild sådär. Men den ser ju sällan ut när den är färdig som den jag började med i fantasin. Pröva. Man kan inte bara sitta och vänta på att det ska komma någonting. Utan man får börja på någonting. Och nyfikenheten spårar mig på något sätt. Få se resultatet.
Jag tror inte att det är skönhetslängtan eller något sånt där. Och jag tror inte att jag är ute efter att sprida budskap heller. Jag kan inte säga att det har gått på räls inte, men för att det är ju ett väldigt ensamt yrke att vara konstnär. Och här har ju kamratskapet med de här vännerna betytt väldigt mycket. Det var ateljéer som var öppna och vi kunde komma och störa och sitta och snacka och röka som man gjorde på den tiden. Jag hade en kamrat som, när han skulle dela en sån här stor jära kopparplåt i mindre bitar, då tog han fram en gravstickel och en linjal och så skar han efter linjalen gång på gång, spåret djupare och djupare och djupare till det att den stora plåten delades i mindre bitar. Det tog väl 12 timmar kanske eller sånt där. Han heter Lennart Birger och är en god vän. Han skulle ha varit med i X-gruppen faktiskt. Om han hade varit där. Blankan sa, du måste få ihop en liten grupp, Stockholmsgrafiker. Vi ska riktigt bräcka dem genom att visa att det finns intressant grafik i Stockholm. Och jag hade väl en telefonbok och ringde runt. Och de som då vidtalades, det var Gösta Giro, det var Karl-Erik Häggblad, det var Bengt Landin, Lasse Lindeberg, Alf Olsson, Nisse Stenqvist och Per-Gunnar Tillander. Men icke Filip, jag fick inte tag i hans nummer. Och då sen ska vi inte ringa Filip också och höra. Han hör ju till egentligen också, samma årsgrupp. Och han nappar ju på det. Så då var vi 9. Och nu ska vi inte bli fler. X, det låter ju. Romers 9. Ja, vi satt och vi kan väl inte kalla det oss det 9, för det finns ju redan. Vi satt här. Då kom Häggblad. Vi satt i soffan. Filip var professor då i grafik. Så sa Häggblad. Ja, men vi läser. Vi säger X. Vi läser det som det står. Ja, där satt det. Så då
tusnet i protokoll. Så där skapades Riksgruppen. Det var Hägglad som kom på namnet. Vi hade en utomordentlig ordförande. Det var Filip. Och en utomordentlig sekreterare som hette Göran Nilsson. Han var ju fena på protokoll. Ordning. Precis glasklart allt. Suveränt. Proffsigt. Fint. Jättefint. Vad fin Merlin var. Oj, vad vackert. Alla var unga vackra. Åh, järn. Åh, vad fin. Men pratade om X-gruppen. Alltså sen fanns det några damer som tyckte det var för jäkligt att de inte fick vara med då. Jag har aldrig tänkt på det. Jag är alltså medlem i X-gruppen. Det var som det var. Det spelade mig ingen roll. X-gruppen var X-gruppen. Och olyckligtvis så var det ingen kvinna som kom med i gruppen. Och det har jag tyckt var lite jobbigt. För att det fanns kanske en liten tendens inom X-gruppen att det blir lite grabbigt ibland. Så att det naturligtvis låter inte bra när det är 9 män som samlas i en grupp. Det blir en slags maktfaktor som inte ser så snygg ut. Det hade varit lite skönare om det hade varit kanske hälften. Men det var ju så på den tiden. Alltså det är ju konstnärskapen vi ska komma ihåg. X-gruppen var ju en det var ju en logistisk sammanslutning. Det var för att kunna sätta lite mera kraft bakom den egna marknadsföringen och skapa utställningsmöjligheter och få ett större kontaktnät. Men det vi till slut ska komma ihåg, det är ju de enskilda konstnärskapen och deras profil och det de stod för som konstnärer. Och det var ju Filip och Talander som var ju de attraktivaste. De sålde ju med detsamma. De sålde ju bäst. Och Landin var ju också väldigt attraktiv. Sen så var det Lasse Lindeberg, hans motiv var lite svårare. Det var väl lite tyngre. Han var besatt av den ensamma människan, den övergivna eller fadern som övergav honom. Fyra står det. En ny himmel och en ny jord. Ja, det är den. Själv han sökte hela livet hjälp för sin psyke.
Men där fanns X-gruppen i och för sig som en slags... Ja, precis. Och det var därför den var så fantastisk. Men samtidigt kunde den ju kräva då att... Ja, men nu, lilla Lasse, nej, men ja. Nu måste du göra det. Nu måste vi lämna det här på måndag. Exakt, exakt. Så kom det, blev det så tydligt att Lasse hade inte en chans att kunna vara ensam egentligen. Varpå jag säger, men hur kunde du resa iväg och vara ensam i New York och i London och överallt så där? Jag fick aldrig någon förklaring, men det var så smärtsamt att lämna honom. För han kunde egentligen, han hade en sån bakgrund. Så någonting gjorde att han bara upphörde att existera när han var själv. Och jag tycker det var att liksom äntligen förstå det efter att vi ändå var gifta ganska länge. Det var så... Han kunde inte vara själv. Och ändå var han här själv. Kunde han väl? Men han ja, kunde, men han... trivdes med det. Han kanske inte trivdes med det. Jag tyckte det var så... Det var så jobbigt för honom när jag gick. Och när du... När, ja, överhuvudtaget. När han blev ensam med sig själv. Jaha. Det var så starkt att fatta att han bara inte kunde vara harmonisk med sig själv på något enda vis. Han var helt beroende av att vara med någon. Och det hade jag aldrig förstått. Faktiskt. Man ser allt det här. Det här var vad han gjorde när han var ensam. Här är förvandling. Ett. Två. Det är naturligtvis ett jätteproblem. Alltså alla dessa berg av verk som ligger kvar efter avslutade livsgärningar. Och det finns det inget lätt svar på. När det gäller bilden så var... Han kanske, man ska inte gradera Ixarna, men han var en av de starkare konstnärerna på något sätt. Och jag träffade honom senare år liksom, när Ixgruppen var upplöst och han vandrade runt på Östermalm och vankade fram och tillbaka. Och han tog alltid promenader, så man träffade honom ofta. Men han kändes lite att han hade lite ensamt. Och han tror jag saknade X-gruppen väldigt mycket. Den betyder mycket för honom. Så för många andra av oss. Ja, vi har inte pratat så mycket om Karl-Erik. Men det är också en X-are som var lite märklig. Och som betydde mycket. Han var så nyfiken. Och han var intresserad av yngre konstnärer. Och han experimenterade kolossalt mycket. Med svetsgravyrer och han ville påverka materialet på något sätt och han byggde saker och han var konstruktiv och nyfiken. Men det var inte för att göra skandal utan nej, nu är jag trött på måleri och nej, jag tycker jag sysslar med någonting som inte är meningsfullt. Jag ska sluta. Du kan få alla mina kilramar. Jag fick en kilramar och fick färger och fick duk. Och nej, jag stoppar alla mina skisser i en soppåse och skickar iväg det. Men sen kommer man tänka på, nej, jag säljer ut det här. Jag vill inte ha med det här. Jag gör med det. Så han hade en utställning på Gummelsson på Strandvägen. Där han hängde upp en soppåse med alla sina skisser. Och det blev just skandal. Du har kastat mitt galleri i smutsen. Jag vill inte ha det mer här. Det är ju en skandal att ställa ut en soppåse. Och alla recensenter rasar. Det... Så han blev ju... Men... Han tog ju, fick ju revansch.
Men det var inte för att väcka uppseende, utan det var en uppgörelse med sitt förflutna. Nej, sen började han på ny kula igen efter några år. Så då fick han tillbaka kylramarna. Men sen fortsatte han med experimenterandet så där. Så att det var nog viktigt för honom det här konstverket och synen på konsten, att det blev en stor diskussion om vad det ska vara bra för och så vidare. Så att det var jätteskönt. Det var på den tiden kritiker kunde gå emot varandra och diskutera saker och ting. Nu är det väl inte lika spännande riktigt som det var då. Ja, Nisse var ju som en stor farsa. Han höll ordning på oss och såg till att allting flöt. Så han var väldigt nyttig för riksgruppen. Och han var nästan alltid med på resor och så när han inte hade jobb på akademin eller på konsthögskolan. Och så när jag hade gått ut med Jan, då blev vi ett par då, Nisse och jag. Kanske lite knepigt ibland för att han hade ganska mycket uppdrag och satt i olika styrelsen och var kurator för olika saker. Så det fanns ju lite att göra hemma och det gjorde man ju då, jag automatiskt. Då får man ju skylla sig själv. Tills man märker det sedan så är det nästan för sent. Så att, och vi hade 4 barn sammanlagt och det fanns ju alltid någonting att pyssla med. Så fick jag anstränga mig till tiden, men att vara på ateljén. Så är det ju alltid, mannen är ju alltid på något sätt mera viktigare och intressantare och så att man får försöka hävda sig och det får man ju göra med smak då. att man inte blir bitter och så. Men jag tycker jag klarade mig ganska bra för att jag hade ett helt annat språk. Alltså jag hade gjorde en helt annan bildvärld. Även om det var natur och han hade också natur, så var ändå min bildvärld annorlunda. Och så småningom åkte jag till Afrika och då hade jag den världen. Så att det var helt skilda bildvärldar som vi hade. Så det var ganska bra. Den kopparblå, det är en av Nisses huvudteman på senare tid. Det är snäckan. Alltså urbergsätsningar där fräste. Syran fräste genom kopparplåten. Det var ungefär som när vulkanaskar eller lavan frätar sig genom ett landskap, så hade man känsla där. Ja, alla har ju något som de grumlar över. Och det är stjärnorna som har slocknat för länge sedan och så klimrar fortfarande. Och sen de här havstulpanerna då som har samma färg som cellerna, samma form den där vita runda, och de här 400 miljoner år gamla fossilerna och stjärnorna och allt hela det där spännvidden då, det äggade honom. Ja, han tog ju hand om alla och hjälpte alla som hade lite problem, och det var väl kanske inte problem med själva X-gruppen utan mera sociala problem eller svårigheter att komma ut på marknaden och så vidare. Så att han lugnade ner och hjälpte till väldigt bra. Så att alla i X-gruppen hade någon slags självklar roll. Så att det var bara jag som inte passade i min roll. För att Nisse sa väl det, att den som är sämst på ekonomi ska bli den som har hand om våra pengar. Och då blev det självklart jag då som blev penningskötare
Så att, det var ju det minst lämpliga, men det var inga problem, utan det gick. Han hankade sig fram. Han hade fel visst alltså? Han hade fel faktiskt för en gångs skull. Nej, det var den som sålde. Fick ju, om Filip sålde för, vi hade samlingsutställning, jag hade alla. Sålde Filip för kanske 15 000 eller 20 000 eller ännu mer. Så var det hans pengar. Sålde jag ett par för 1 000, så var det mina pengar. Så vi la inte in pott. Vi var 9 individualister. Vi låste oss inte vid något tema som sen blir inaktuellt. Utan vi var 9 stycken utställare som höll på i 35 år. Och det var alltid något nytt. Ja, alltså X-gruppen levde fortfarande på den våg av grafikintresse som kom efter kriget i Sverige, och där man satsade på kvalitetskonst till rimliga priser. Man skulle kunna man behövde inte ha så tjock plånbok för att köpa konst av hög kvalitet. Skulptera av någonting, utan det sitter här inne ibland så kommer det. Och så arbetar jag, just arbetar som du vet, mycket väl förberedd med allt möjligt. Och han hade en idé och så hade han skiss och allt möjligt. Och jag jobbar direkt. Mm. Och så blir det någonting, eller blir det ingenting. Eller blir det ingenting. Mm. Och så är alla mina saker här. Hur var det nu? När var vi där? Så jag fick se till att hans, för jag var noga med det, dagen, vad gjorde vi då? Mm. Så han skrev då ner saker och sen hade han gjort teckningarna. Och så fyllde han i sin dagbok med text. Är det här Göstas röst? Mm. Ja, det. Och de bilder som jag visar här på utställningen anknyter alla till havet. Till det marina livets former. Jag har tagit fasta på det där sceniska i det här havsceneriet. Och gjort en serie bilder som, ja, ungefär som en havsballett. På den här stora färglitografin ser vi en ballong som långsamt stiger. Eller sjunker den. Ballongen har lånat sina former från igelkottsfisken. Och bakom svävar snäckorna, placerade som åskådare i en teaters loger. Vi kunde ju diskutera hela tiden. Vi kunde kritisera våra olika arbeten. Det var en dialog mellan oss. Och den väggen, som jag säger, bollplanket har inte jag längre. Utom möjligtvis med vänner som kommer och sånt där. Men det, för Gösta var en väldigt... Han hade en bra både intelligens och blick för saker, du vet. Ibland så diskuterade jag, nej det nu, han kunde säga det där, nej det där är inte bra. Och jag var envis, och inget fel på det, men i regel visste jag inuti mig själv, nej det är inte riktigt bra. Så vi hade på så sätt en väldigt fin, i och med att vi var 2 konstnärer men inte konkurrerade som du säger med varandra. Jag jobbade ju för fullt i min ateljé. Från början stod vi båda i det här huset. Och sen så hade vi utställningar tillsammans också. Jag har flera utställningar då Gösta och jag ställde ut. Och det lustiga var att hans mediterrana, alltså medelhavsarbete, var väldigt, fungerade fint med mina skulpturer, det vill säga terrakotter och medelhavet också. Så de fungerade fint. Det var inte att det bröt mot varandra, utan vi kunde gå in nästan i varandras delar i en utställning utan att det störde. Det berikade istället. Och det kan man ju se genom dagböckerna till exempel, hur mycket han höll på med måleri när han reste till exempel. Då kan du inte hålla på samma sätt med grafik.
Men han skriver svartvita, en del skit, säger han där uppe på en sån här låd. Det är så roligt när man går igenom allt det här, så får man ju hans kommentarer själv. Han var, som jag säger, mångbegåvad och mångsysslare med allt möjligt. Fortsatt han med målare och grafiker. Här hade han en stor stentryckspress. Tornisse tog den till akademin sen. Och en litografipress där. Två stora presser hade han där. Och sen stod han och målade där. Och så gjorde han sina blad. Och där inne i syrarummet, som det kallas för, där hade han sina bad, du vet. Och, Venedigs sjunker ner i marken. Gösta hade ju ett väldigt engagemang. Så blixtrande intelligent. Han blev skamligt negligerad av recensenterna. Hur tog han det? Ja, men vad gör man? Man kan ju inte gräva ner sig. Mm. Utan han fortsätter att jobba på och försöker. Han skrev ju en insändare mot en reception, men det gjorde ju ingenting. Recensenten har ju hela makten. Vi finns inte i konserten. Eller som du säger, man skriver inte om oss. Jag har i alla fall mycket sorgsen. Jag menar att jag har ingen idé att ställa ut. Man blir i alla fall inte minsta omtalad. Så kan man säga, ja, nu för tiden, nu struntar jag i det. Men när du kommer ut på landet, om du ställer ut på landsbygden, då skrivs det lite mer. För då har man kanske mindre att skriva om det. Inte Stockholm. Kan se vad det blir. Kör du var starkt? Nej, fan, det går inte. I sina bilder från senare år har Philip von Schantz gjort en rad stilleben-uppställningar. De är gjorda, utförda med en avsevärd skärpa. En närsynt, naturalistisk framställning. Men man ska inte förväxla detta med ett fotografiskt seende. Mot det ogenomträngliga mörkret i bakgrunden står de här föremålen som lyser av sig själva. Och det ger rotfrukter, bär, en slags ny dignitet. Förläna hela bilden, drag av profan andaktsbild. Ja, det är naturligtvis inte så att jag vill dokumentera potatis i och för sig. Jag tror inte på måleri som en slags dokumentationsmedel, utan det handlar ju om att skildra känslor som man inte kommer åt på något annat sätt. Jag tror det är Kandinsky som har sagt att sorg och glädje är alldeles för grova känslor för att måla. Om jag skulle syssla med att beskriva grönsaksodling, då skulle jag skriva böcker istället. Potatis har ju ett uttryck i sig själv som är laddat med vi tycker inte potatis är särskilt gracila eller vackra, utan de är lite bonska, lite truliga och lite trubbiga. Men ändå älskar vi dem. Du målar sätt och vis realistiskt, men ändå inte. Ja, det är nog ett missförstånd att jag skulle arbeta som en kamera. Mm. Jag har till exempel nästan aldrig centralperspektiv i mina bilder, vilket en kamera har. Utan jag tycker att bildytan är likvärdig, så att man ska se den rakt framifrån över hela ytan. Sen kan man göra små avvikelser, jag är inte dogmatisk. Det kan hända att ibland att jag vill se överkanten lite grann på en bordskiva till exempel. Men i princip så vill jag undvika perspektivet. Jag tror nämligen att centralperspektivet var en olycka för konsten när det uppfanns. Varför det? Ja, all den personliga fantasi hur man ville redovisa sin omvärld när man hade den emblematiska känslan kvar i bilden, den försvann ju, och det blev då kamerans sätt att se. Man konstruerar ett perspektiv som ju inte finns i verkligheten. Man inbillar sig att en väg går ihop i horisonten. Det gör den ju inte. Man kan ju gå vägen fram och se, den går aldrig ihop. Det var en väldigt vital miljö. Nyfikenheten, det här är ju 60-tal, och grafikintresset började ta fart. Och sen hade vi Moderna Museet tvärs över Skeppsholmen, där vi alltid åt lunch och såg varenda utställning, mycket amerikansk och internationell konst som betydde mycket. Så att oerhört vitalt,
levande. Och det var en fin tid när man var tillåten att använda alla medel. Det fanns ingenting som hämmade oss egentligen. Utan vi jobbade på och uppfann och upptäckte. Och det var som sagt en väldigt givande tid för oss allihopa. Och vi hade hjälp av varandra och vi peppade varandra. Så det, visst var det fint. Kom han väldigt nära där på grafikskolan på Skeppsholmen på Konstakademin. Fantastiskt. Det var inte så att man gick i årsklasser och såna där saker, utan de man träffade, det var ju en spridning från de allra nyaste på grafikskolan till mycket gamla konstnärer som gick och etsade och fixade på där uppe på grafikskolan. Det var liksom generationsöverskridande. Finns det unga konstnärer som målar nu för tiden i oljefärg? Undrar jag. Eller håller på med tidsödande kopparstick. Sitta där och med en gravstickel och lupp och bara. Men det är klart, man sjunker ner i det där materialet. Och det är fascinerande. Det är som en kontemplation. Ett annat tillstånd man hamnar i. Och jag tror att det är väldigt bra för själen också. Jag tror att man har liksom passerat den här gränsen där tekniken, man vet vad man kan göra med modern teknik. Och då blir det nästan lite intressantare när man jobbar med ett hantverk, när det inte finns några så att säga, apparater som kan fixa allting, alla problem, utan att det finns nästan lite mer en slumpfaktor som man måste lära sig förhålla sig till. Då tror jag att många tycker det är mycket mer spännande liksom, att jobba på det sättet helt enkelt. Men jag vet att det finns mycket bland ungdomar och i skivindustrin och sådär. Att folk försöker ta tillbaka gamla hantverk och låter sina skivor få omslag som är gjorda av grafiker. Och det hänger väl ihop lite med att man vill tillbaka och det finns jättemycket med att man ska göra surdegsbröd och allt möjligt. Liksom. Så att jag tror det finns en längtan till så här, vad är det man kan göra med bara liksom, material och hand. Istället för att det ska gå igenom elektronik. Vilket också gör att det blir väldigt finputsat. Liksom. Och lite tråkigt tycker jag. Det använder jag jättemycket. Jag använder överraskningsmomentet. Att man inte riktigt vet hur det kommer bli. Man lyfter upp trycket och oj, blev det så här? Ja, men vad kul. Så kan jag jobba med det och spinna vidare. Så jag använder liksom slumpen och överraskningen som ett till redskap. Som en partner. Jag jobbar bara med monotypier, vilket betyder att jag bara trycker fritt från min fantasi direkt på plåten, på pappret. Jag har aldrig några ristade eller etsade plåtar. Jag jobbar bara på blankt. Så det är som att måla. Ja. Att arbeta med kopparplåt och syra beräknat, det har man, känner man i kroppen när syran har frätit färdigt. Och det går inte att ta med klocka, utan man känner här när det är ungefär som man bakar bröd. Man tar ut, man kan ju inte baka ett bröd med klocka precis. För du pratade om olika uttryckssätt och sådär inom grafiken.
Jag har väl valt att jobba med monotypier bara just för att det är så fritt. Och att det är det jag saknar i andra liksom, områden. Så jag experimenterar egentligen bara i det fältet. Trycker på olika material. Jag tänkte försöka trycka på genomskinlig plast idag och göra olika saker sådär. Att, så att jag är nog inte kanske en traditionell grafiker på det sättet. Som liksom går in i de här gamla uttrycken med etsningar och sådana saker. En inkörsport, en inspirationskälla kan jag säga. Och ja, det var väl inte bara den här boken, men det var ju... Jag fick en idé när jag såg de här konstnärskapen att det här är ju någonting man skulle kunna haka på och försöka se på själv. Sen 73 blev ju Nisse Stenqvist professor i grafik. Så att jag hade ju både Filip och Nisse som professorer under min utbildning. Det var ju, jag tror att det var väl nästan grafikens guldålder på 1900-talet i Sverige då med professurer i grafik och starka drivande konstnärer som använde grafiken som konstnärligt uttrycksmedel. För en mindre peng än olja på duk och bronsskulpturer. Men det var en folkrörelsetanke när man startade det här konstfrämjandet och FIBS konstklubb i mitten på 1900-talet att man skulle sprida god konst till folket. Det var ju som ett slagord. Jag ska säga, det är någonting lite lågmält med svartvit grafik. Jag jobbar ju mycket med ytor då i akvatintetsning med ljus och skugga. Och det kan ju vara det som får igång mig att göra en bild. Det kan ju vara att jag ser en sån där grej. Sen kommer det andra. Liksom, det här kan vara steget. Det var det här som sätter igång mig lika mycket som det. Så det kan vara lika viktigt med en bild att man vill göra någonting. Att det som finns två olika poler. Spänning i det hela. Och sen så var ju flera av konstnärerna i X-gruppen var ju också intresserade av att erövra nya tekniker och behandla grafiken på ett lite okonventionellt sätt. Jag menar Karl-Erik Häggblad till exempel gjorde ju sina svetsgravyrer där han svetsade i plåtarna och fick fram nya mönster. Och man använde collage-tekniken som Bengt Landin och Peggy Thelander gjorde till exempel. Så att, det fanns ju också fortfarande en experimentlusta inför grafikens metoder. Det som kanske skiljer från ett konstverk, en målning till exempel, är väl att man är två som jobbar, två eller fler kanske, som jobbar med en etsning till exempel. Så att det finns ju liksom ett kommunikationsmoment som sen förmedlas i det färdiga verket och i trycket helt enkelt. Så och om jag bara ska jämföra, om jag tänker att konst är ett sätt att förmedla en tanke så kanske man är bara fler som är med och förmedlar den tanken när man jobbar med grafik. Och tog kontakt med mig och var intresserad av att göra någonting i etsning då. Och det var ju, tyckte jag, väldigt roligt att få förmedla mina gamla kunskaper till en yngre konstnär. Karl är ju en omsorgsfull person så att han sa, nej snälla Mikael, kan du inte göra en plåt till? Och så efter fjärde plåten, och då blev det riktigt bra, så att det var väldigt roligt att han var så envis. När man trycker en etsning och sen ser etsningen, då tycker jag man kan liksom se hur jag har jobbat på plåten. Liksom. Men, det finns ju någon slags kommunikation i den processen som är väldigt fin tycker jag. Som inte riktigt går att hitta i andra... Om man liksom ser till andra sätt att mångfaldiga bilder, så att säga. Jag är nog ganska intresserad av att på något sätt föra in... Att inte göra det här som en
en bisyssla eller sådär, utan att gärna föra in det i mitt konstnärskap, att kanske jobba med etsningar eller andra grafiska tekniker i utställningssammanhang och sånt där. Det finns ju ofta vad ska man säga, det finns ju ett sätt att tänka kring det här med etsningar och sånt där man bara fokuserar på att men det är ju en mångfaldigad bild och att då låter det inte riktigt lika intressant, men jag tycker det finns ju ganska många andra aspekter i det som är väldigt intressanta. Att det är så direkt. Alltså jag jobbar med grafisk form, men då sitter man ju bara i datorn, så det är väldigt kul att göra det och se resultatet direkt, inte i datorn. Ska det fortsätta? Ja, jag hoppas det. Jag blev lite sugen på att bygga om en mangel till en tryckpress. Papper så här utan med någonting på så är det ganska stumt. Det händer ingenting. Man kan inte bedöma om det är vägg eller luft. Men sätter jag dit någonting, ett föremål, så börjar det spela mot bakgrunden. Den börjar få en diskussion med själva miljön omkring. Och då tänkte jag att jag ska göra en fluga som sitter på en vägg. Och då upptäcker jag att då plötsligt mera liv i hela ytan, även om den konstnärliga koncentrationen ligger på den där lilla fläcken där. Och då tog jag en fluga som låg i fönstersmygen och ryckte av flugorna, vingarna och tryckte dem i en tunn hinna utan mjukrund. Och då får man ett avtryck i själva plåten som man sedan ätsar ner. Så på det viset så kunde jag få en väldigt naturalistiska vingar. Och så la jag en skugga bakom där för att visa att det där är nog en vägg som blir lite får en liten skugga av den här flugan. Och sen vet jag inte varför jag kom tillbaka till flugan hela tiden. Det var för att ofta fylla ut ett tomrum med en bild. Och sen var det väl Kalle Haskell som skrev om min grafik att jag var flugornas herre. Och det kanske var det som blev lite ett myntat uttryck där. Så att det är väl därför flugan finns. Ja, vi har ju minnen ifrån när vi ställde ut på Pinakoteket i Aten. När vi ställde ut på Pratt Center, en stor grafikverkstad i New York. Vi ställde ut när jag bodde i Mexiko, Museo de la Estampa, som är alltså grafikmuseet i Mexico City. Vi visade i Veracruz och i Jalapa också utställningar. Såg de här väldiga skulpturerna stulla uppe. Och det var nästan chockartad upplevelse. Jag har tänkt länge på dem.
hade jag gjort den där kvinnan på slätten. Men hon ser sig inte, hon måste ha någon beskyddare. Och så står hon på skånska slätten, där är mitt landskap. Och det är en blandning av Mexiko och Skåne. Obönhörlig styrka, ingen medkänsla av någonting. Eller det är den absoluta makten. Vi var uppe i bergen. Plötsligt så, vad fasen är det? Det blir ju alldeles mörkt. Då kom vi in i en flock med fjärilar. Det var helt mörkt. Så vi stannade till bilen. Och sen så märkte vi att bilen kokte. Vad fasen, bilen kokar ju. Vi stannade och gick av, lyfte på huvuden. Hela kylaren var full av fjärilar som hade sugit in och stoppat vatten. Så. Ja, de kommer tillbaka i... De har, det är väl... Jag har inte tänkt på den där, utan... Under mig vet att så har jag gjort fjärilar sedan dess. Jag har gjort hela svärmar. Jag har en skulptur i skolan. Då har jag gjort aluminiumfjärilar som jag har målat. Som en svärm av fjärilar som hänger som mobiler. Jag tror det är 35-40 stycken som hänger som en... Ja, det var väl det som satte igång fjärilstemat. Jag kan säga så här att jag har gjort 19 resor tillsammans med Göran dit. Men när man bor liksom och kan arbeta på sin arbetsplats, vi bodde ju i en indiansk familj tillsammans med dem, då kan man ju försjunka i sitt arbete. Kommer vi att bosätta oss i en vävarby som heter Mitla i Oaxaca. Utvecklingen i ett mexikanskt hem blev så att man byggde ett rum allt eftersom barnen föddes. Nu föddes Gerd och jag där och vi fick bygga ett eget rum som vi ville ha, och det blev min ateljé. Medan Gerd då levde bland vävstolarna och jag gjorde mina vandringar ut i naturen och arkeologiska utgrävningar och det fanns hur mycket som helst. Och jag sög i mig den mexikanska naturen. Och då hittade vi en man som hade gjort en alldeles märklig väv. Den här vävaren hade en förmåga att tolka en teckning. En vanlig liten teckning som kanske var 2 decimeter gånger 1,5 decimeter. Och att verkligen få känslan av det tecknade strecket. Att översätta det i textil på ett enastående sätt. Hos den här vävarfamiljen där vi, han var på marknaden och köpte vit och svart ull. Den svarta ullen har ofta rött inslag i sig, vilket vi var överens om att det plockar vi bort för att det skulle vara svartvitt verkligen, inte färgen får inte komma in. Jag menar, det kan ju se ut som en svensk raggsocka egentligen i mönster. Jag sa just hur jag uppskattade hur han kunde göra ett streck så här. Det är som kritan har arbetat
utan att det sticker ut svart där och runt det hela. Då sa jag det, då kan du skriva mitt namn också, för det måste ju signeras. Nej, det är så jobbigt, jag vill, räcker det inte med ett N, sa han, och det fick räcka. Ja, Mexiko naturligtvis. Mexiko. Ja. Holland. Och faktiskt Österrike. Och kritan är speciell för att det är en litografisk krita. De gjorde jag redan på 50-talet när jag hade börjat på akademin. Men det är ändå samma krita hela tiden. Svanneke. Han var ju besatt av landskap. Det flacka eller bergslandskap. Det var ju så att när jag ser nu att ensamma tallar tänker jag omedelbart på Göran Nilsson. Då står det på Göran Nilsson tallar. Han har lyckats inbegripa jag ett begrepp av en tallskog. Det är ingen som kan få den svärtan i sina bilder som gör han. Utan att den blir svart. Den är genomskinlig svarta på något vis. Men det har jag inte klagat över, för att det har inte stört mig i mitt konstnärliga utövande. Det var nämligen så att jag fick sluta på Konstfack där jag började på teknisk lärarlinjen. Jag blev religerad för att jag var färgblind, och jag blev så förvånad, för jag hade ju fått körkort och allting, så att det var inte så noga. Hur som helst så blev väl inte ledsen. Jag tyckte det var ju märkligt. Det rödgröna som du nämnde här, det var ju alltså att jag inte kunde plocka smultron. Man kan väl leva utan smultron, tänkte jag. Men då sa Johansson Thor till mig, min första professor på grafikskolan. Han sa så här: du ska veta att de som är färgblinda, de är så väldigt valörkänsliga och kan jobba i valör. Du är född till grafiker, sa han. Sommar, då blev det ett annat ljus här. Det små mikroskopiska saltkristaller, de bryter ljuset. Så det blir inte distinkt och kallt. Det blir lite mildare ljus. Jag tror uppe i Norrland, Island, där var ju ett kallt, intensivt ljus. Det var en öken, svartöknen. Fullständigt svart slätt, det var något enormt. Det var en mycket grafiskt landskap. Och vi andra, Gösta och Nisse och Alf och
och Göran och hans son Mårten och jag, sex. Vi hyrde en skåpbil med folkvagnsbuss och med den åkte vi omkring. Och plötsligt stack det upp någonting så här turkosgrönt vitt bakom någon kulle. Och så igen en sån sak. Och alla sa, vad är det för någonting? Ja, vi måste åka ner och titta. Det fanns ändå inga vägar så vi körde ner. Och då var vi alltså vid Vattnajökull var vi då. Alla dessa glaciärer, dessa isberg med vitt, svart och turkos. Och vi började nästan grina. Det var en sån stark upplevelse och det var så stilla och en sån överraskning. Så att alla blev väldigt tagna av naturen. Och det visar, kan man ju återse i många av våra bilder. Präglat mig så mycket. Jag gjorde en liten bild vet jag med en valfisk och för att få in lite av nutid så använde jag mig av en tandkrämstub som jag la bredvid valen ungefär samma storlek för att få kontraster. Jag har alltid gillat kontraster i bilderna. Bra, smått, stort, gammalt, nytt och så vidare. Alltså kontrasterna spelar en stor roll. Och varför jag använde en tandkrämstub, det var väl att den hade lite samma form som en valfisk. Och sen att det här gamla systemet att mörda valar, det kunde man jämföra på något sätt med reklamen för alla tandkrämstuber som finns i alla tv-apparater och så vidare. De som jobbade där de var tydligen helt beroende av musik. Och en positiv musik som ABBA-låta gjorde tydligen deras arbete lättare. Så det hörde man hela tiden medan de skar och drog upp de här valarna. Lite groteskt. Efter det att vi hade sett styckningen av de stora kaskelotterna åkte vi hem i bil. Och Nils-Gunnar Stenqvist uttryckte med stor indignation sin upprördhet över den här hänsynslösa jakten på en utdöende djurart. Hans etsning låter oss inte ana någonting av det blodiga drama som vi tittade på. Men bilden suggererar valens mäktiga volym. Det böljande tvärränderna definierar tusentals ton. Jag tror att detta är typiskt för hela Stenqvists produktion. Den kan ses som en lång sammanhängande serie skildringar av biologiskt liv. Grafisk konst har alltid intresserat mig och jag har en viss förkärlek till just kopparstick och har mycket konstlitteratur. Jag satt en kväll och bläddrade i, jag tror det var Per Bjurströms bok, Tre decennier svensk grafik, där den här bilden dök upp och fångades av den direkt för jag tyckte det var så fascinerande med träden och människorna som smält ihop och beslöt mig för att den där skulle jag vilja få tag i. Så att jag för mig att jag skrev ett brev då till Alf Olsson och frågade om han hade kvar, för den är ju från 56. Och till slut sen så lyckades jag komma hem till honom i ateljén och få köpa det här bladet. Och sen har jag gjort en tonsättning på detta. Du blev ju engagerade på Konstakademin. Ska vi inte samla ihop, skänka en målning och göra en utställning? Och då skänker vi försäljningen till Ungernhjälpen. Och just då höll jag på med en grafisk serie.
Och då satt jag och lyssnade på radion. Lite längre söderut kom ungerska frihetskämpar fram till Österrike. Nu har upprörelsen gått in i skogen och gömt sig där, bland träden. Jaha, gömt sig bland träden. Kombinerade träden och människorna som stod i skogen, så det var svårt att upptäcka. Jag fick idén där. Nej, men det var något speciellt med den här bilden just med kopparsticket och att jag gjorde intryck på något sätt. Ibland kan det vara så när man komponerar att man får sitta och slita, men den här melodin den bara kom ganska snabbt. Och ibland känner man extra starkt beröringspunkter med vissa konstnärer som bara blir naturligt på en gång, va? Och då är det en häftig känsla. Jo, Gunnar Sträng, Gunnar Emanuel Sträng, tackar mig personligen för ett exemplar av den där bilden som skulle sitta i hans rum. Hemma i Gamla stan. Så jag fick ett mycket, mycket vackert tackbrev. Jag tyckte det var så fascinerande med hans retorik och allt det där. Att det var gripande, så att jag fick för mig att jag skulle göra ett porträtt av honom så där. Och så blev det. Men, ja, och sedan så fackföreningsrörelsen fick ju också ett antal av. Det inköptes till fackföreningsrörelsen en massa bil med villkoret att Pomperipossar får inte vara med på bilden. Om du förstår vad jag menar. Jo, Gunnar Sträng sitter ju magnifik så här i all profil. Och under Bresche staden och riket ut. Fullt igenkännbart Stockholms profil så där. Och sen så längst bort så står häxan Pomperipossa, som var väldigt snål. Och Astrid Lindgren var ju bitter på finansdepartementet. Därför att hon betalade 104% skatt. Så att det där var, det föll inte god jord hos fackerna. Det var ju rätt snart när vi kom dit som den stora kalhyggesdebatten uppstod. Och mycket genom en naturskribent i Aftonbladet som råkade se min utställning då med riktigt hemska kalhyggebilder från Bergslagen just. Det där ljudet, flygplanet vi hör, det stör mig inte så mycket, för det angår mig inte. Men jag deltog i det där lite grann för att mina teckningar, tänkte jag, de ska jag kunna använda och att folk ser. De ser ju inte vad de ser egentligen. Jag bjöd in skogsbolaget som ägde det mesta av skogen. De kom dit och plus en allmänhet och vi diskuterade kalhyggen. Och det var väldigt roligt, väldigt intressant. Men tyvärr, ju längre jag levde med dessa kalhyggen, ju vackrare blev de för mig. De är väldigt vackra i sin dödskramp på något sätt. Det var ju en militärjunta som skulle ta makten där. Och då var det munkarna som protesterade. Så en munk hällde över sig bensin på torg. Och satte tändstickor till så han brann som en fackla. De första självmordsbombarna, kan man säga. Det där var ju en väldigt stark trend i slutet på 60- och under 70-talet. Och det var ju, det var ju nästan få konstnärer som undgick att på något sätt sugas med av den där strömmen. Och de här samhällskritiska resonemangen och möjligheten att använda sig av bilden i politiskt syfte.
Så att det är inte så konstigt egentligen att även de här konstnärerna följde med där. Man satte innehållet och budskapet framför det som väl ändå hade varit Ixarnas ursprungliga tanke att föra fram ett hantverk och ett sätt att producera bilder på som man kanske också med en viss rätt upplevde som hotat. Att man skulle förlora den här kunskapen. Det tror jag var väldigt viktigt, inte minst för två så inbitna pedagoger som Filip von Schantz och Nisse G. Stenqvist, som ju verkligen månade om att hantverket skulle leva kvar och respekteras. Inte så att man gick och förbannade olika system och länder och sånt. Kosta kapitalet och så. Ja, det är klart, man tyckte inte om. Man ogillade väldigt deras roll i Vietnam. Men inte så att man... gick till... Det är klart, man borde ju kanske engagera sig, men... Nej, jag har inte fallenhet för att ta till överord. Jag tror att samhället fortfarande är så pass taget på sängen utav den här nya folkvandringssituationen som vi har. Så det har inte hunnit ut några reaktioner, eller rättare sagt, de reaktioner som når ut, de kommer ju omedelbart via nya media. Hela den digitala världen hänger ju på det som händer, och jag menar den här bilden av den döde pojken på stranden som fick en sån medial genomslagskraft. Jag menar, vad kan den som sitter och funderar i en ateljé och gör en målad eller graverad bild har ju inte mycket och så här, den nyheten är ju gammal när den bilden eventuellt blir färdig. Även om jag har en specifik idé när jag gör ett verk, så vill jag samtidigt att det ska vara öppet för flera andra tolkningar. Sådär. Jag tycker att det handlar ju om ett sätt att kommunicera, men det skiljer sig oerhört mycket från det talade eller skrivna språket. Det är ju någonting annat helt enkelt. Alltså, jag tror inte konsten har ett annat sätt att förhålla sig till detta som sker. Det är ju i så fall en annan... Det är musikscenen, teaterscenen snarare i så fall som är snabb på att reagera. Litteraturen också tror jag har ett övertag där. P.G. Tillanders bilder, både de stora grafiska bladen som är dekorativa som bara den, men också oljemåleriet, är ju framgångsrikt. Filip von Schantz lika så. Sen kan jag väl, om jag nu ska ta mig rollen av marknadens analytiker här, säga att det kanske har varit blandad framgång för flera av de andra X-namnen. Gösta Girovs ofta krävande bilder, liksom där betraktaren kan behöva lite mer bakgrundskunskap. Det är mytologi och antikens Grekland. Det kanske inte är för vem som helst. Det går ju inte riktigt att misstolka lingonen, vinbärarna förstås. I von Schantz bilder. Det är en behaglig bild att vila ögonen på. Medan Biafra, där kommer obehaget in. Och då får man ta ställning på många sätt. Lingonen älskas av alla.
Exit X 1999, det är ju nästan som en gravsten det här. Och, men istället för ett grafiskt blad av Philip, som han gärna inte kunde göra i sin himmel, så gjordes den här presentationen av Philip. Vi hade ju då bestämt att nu har vi jobbat färdigt och haft roligt och vi är konstnärer i vanlig ordning, men det kan fortsätta ensamt så att säga. Liksom någon långt bort där eller någon sån där vattenfall och grejer. Nej, det bara flöt. Konstigt nog. Det är som man jobbar i trans. Men nu går det inte. Nu kan jag inte göra grafik längre. Men nej, jag tycker det är roligast att titta. Jag tycker om de här bladen med männen som drar sig hem på åkern. Jag har gjort flera med de tunga. De går den tunga jorden hem på kvällen när det går. Nu när jag var barn då såg man ju grupper av människor överallt. Nu finns det, nu är det tomt på åkrarna. Många blir bittra på sin barndom. Åh, vad jävligt jag hade det. Jag tycker det har gett mig mycket. Jag är glad över det. Det har gett mig de här bilderna. Det har berikat mig. Men visst tänkte jag inte på att det var jobbigt. Det går inte till mycket till. Så jag var bitter. Nej, jag har inte blivit någon. Jag har inte blivit den där stora konstnären som jag trodde jag skulle bli. Jag är en bra medelmåtta skulle man kunna säga. Jag har inte slatt igenom med dunder och bråk. Men jag tycker väl att jag har en kvalitet. Jag försöker göra så bra jag kan nu. Men man drömmer om att slå världen med häpnad. Jag har också ett ansikte. Men vad står det? 96. Ja, men jag är inte färdig. Ögonen är möjligen lite för stora. Jag ska göra det ögat mindre. Ja, det är så mycket man går och tittar på. Thank you.
Varför gör man så mycket jobb?